Idag är det fredag. Det är så himla kul att vara ledig. Alltså på riktigt, jag älskar att vara ledig. Jag har inte varit sportig på sportlovet. Men jag, i måndags var jag på bokrean, vilket var en besvikelse. För de hade typ Twilight-böcker på ren, bara. I tisdags såg jag den här Where the Wild Things Are. Och den var så himla fin. Alltså verkligen på riktigt helt underbar. Ja, det var en bra film. Onsdags så var jag på middag hos min mormor och morfar. Och igår så kom Olivia. Och vi kollade på Skins. Vi såg faktiskt hela första säsongen. Och började på andra. Och jag tror att det är därför idag går nördigt. För jag har introducerat en människa till Skins. Jag tyckte att det var väldigt bra. Och det var väldigt bra. Alltså Skins är helt underbart. Och nördigt nummer två är A Harry Potter Musical. Som jag har kollat på nu på sportlovet. Och det är också helt underbart. Alltså gud. Jag vann ju Saras språktävling och jag vann ett USB-minne med Kent-dokumentären som också är en underbar sak, verkligen. Och sen över på The Musical. Och så, jag tror att det är min favoritmusikal. Jag gillar inte musikaler egentligen speciellt mycket, tror jag. Men alltså, den är underbar. Alltså, Lois, du frågade om vi har tvångstankar. När jag var liten, då hade jag många konstiga tvångstankar. Så man var tvungen att springa ut ur toaletten innan det spolade klart. Och sådär. Att jag var tvungen att säga godnatt till alla mina gosedjur. För jag hade hela min säng så här full med gosedjur. Så det var mina tvångstankar när jag var liten. Men nu har jag två som jag kommer på just nu i alla fall. Och det första är att min hiss, den har nyss varit trasig. Och så här konstigt att den typ stannade mellan två våningsplan och att sådana där konstiga saker. Att en gång så åkte jag liksom förbi min våning upp till sjuan, som är den högsta våningen. Och liksom stannade i taket istället för på våningsplanet. Och det är väl lite obehagligt. Så jag tror att jag har blivit traumatiserad av det på något sätt. För att nu när jag åker hiss, så när den kommer till mitt våningsplan, då måste jag liksom sätta händerna mot hissdörren för att stanna den. Så att den inte ska åka upp till sjuan igen. Och min andra tvångstanke är att när jag gör te, då, och ska ta mjölk, då måste jag öppna så här kylskåpsdörren. Och sen så måste jag putta till den så den börjar stängas. Ta mjölken, springa till diskbänken, hälla i mjölken och liksom springa tillbaks. Och ställa in mjölken innan dörren har stängts. Och det är väldigt stressande och så. Men alltså, det är bara sånt jag måste göra. Alltså, det är inte så att jag tänker så här, shit, jag måste göra. Utan det är bara, det är lite som det där med Lois och dina trappsteg, att det bara är så. Lära, vi ses imorgon!